Hej. Den stora bluffen på Arbetsförmedlingen. AFs personal hjälper arbetssökande invandrare att skriva bluff-CV så att de kan skickas ut på anställningsintervjuer. En falsk CV som då den skickades till en eventuell arbetsgivare ser intressant ut. Detta endast för att kunna förbättra sin statistik över hur många som varit på en intervju för ett jobb. Sedan kvoterar AF arbetssökande så att invandrare får första chansen på ett nytt arbete. En arbetsgivare som specificerat vilka kunskaper som man kräver av en arbetssökare får istället en invandrare utan kunskap och erfarenhet. Oftast kan de inte tala, skriva eller förstå svenska språket. Ännu mindre har de någon som helst kunskap om det arbetet de blivit utskickade av AF för att söka. Då arbetsgivaren kontaktar AF för att framföra klagomål får han till svar: vi måste kvotera. Och du kan inte få någon med den kvalifikationen du söker utan måste välja någon av dem vi skickar ut. Allt för att förbättra statistiken och förhoppningsvis kunna tvinga på en och annan desperat arbetsgivare en totalt okunnig person som anställd. Allt för att få arbetsgivarna att ta på sig ansvaret för att inte bara lära ut arbetsuppgifterna utan också vara den som lär invandrarna att tala, läsa och skriva det svenska språket. Svenska arbetsgivare skriker efter kvalificerad arbetskraft men får analfabeter och outbildade som inte förstår arbetsinstruktioner skickade till sig från AF. Detta medan det finns utbildade och kvalificerade personer i Sverige som söker just den typen av arbete som arbetsgivarna vill anställa. För att inte tala om alla dessa skattefinansierade bluffjobb. Bara för att regeringen vill skönmåla arbetslöshetssiffrorna. Sverige 2020.